Kräft. Den enda kräftan du fick? Ja, en kräfta och den var av plast. Det blir den äckligaste kräftan man har ätit, va? Jag tror det. Vi får köpa de här jumbo-kräftorna för 50 kronor i affären. Ja. Nu har vi bytt position i alla fall så vi kan få en fisk. Andra sidan. Där var vi förut. Falskaste området hittills idag. Filmar de rödlömska där? Vilka rödlömska? De elgrejerna, det känns ju för lömskt att de är så nära sjön. Ja. Det är under elledningarna alla kräfter finns. De samlas dit som ett elektromagnetiskt fält. Ja. Där ligger de på rad så. Kräfta. Att du får en fisk här nu när du går om kameran.